En av besökarna i cellen tidigare i veckan var Shabba Bene Perlenberg. Du valde att sova i cellen i natt. Berätta, vem är du? Ja, jag heter då Shabba. Jag är under juli månad så är jag vikarierande politisk redaktör på Hallandsposten och är nu här i Almedalen och Visby för att rapportera. Mm. Varför ville du sova i cellen? Jag kände väl att en sån här 15 minuters volta som alla andra gör är ett bra statement. Men ska man verkligen sända ett budskap till Eritrea så känns det som att de ska veta att det faktiskt finns människor här som är beredda att kanske göra lite mer. Mm. Hur var upplevelsen? Det var, jag har i stort sett precis kommit ut från cellen, så jag håller fortfarande på att så att säga bearbeta det. Men det man kan väl säga är att man känner sig väldigt avskuren från resten av världen och man blir påmind om, som en sån här enkel sak, som att man hela tiden går runt och facebookar och twittrar och svarar på mail och skickar mail och sms och så här. Det kunde ju inte jag göra av uppenbara skäl. Mm. Och det var ju en markör om att jag inte hade någon frihet. Mm. Ja, för du ville inte ha med dig telefonen ens för säkerhetsskäl. Utan du valde att inte ha telefon, inget vatten, ingenting. Du klev in i cellen med en sovsäck. Mm, exakt. Så kunde du sova? Ja, alltså för att vara helt ärligt så precis som alla andra reportrar här nu under Almedalsveckan så är det ju ganska intensivt och långa dagar. Mm. Det här var nog första dagen som jag somnade innan klockan två på flera dagar. Så på det sättet så var det ju en ursäkt för att faktiskt vila upp sig lite, om än under väldigt speciella former. Mm. Du fick komma ut klockan 8. Jag kan tänka mig att du säkert vaknade tidigare. Hur var känslan av att faktiskt inte kunna kliva upp och göra det du ville? Jag vaknade faktiskt av att volontärerna bankade på dörren cirka en kvart innan jag skulle släppas ut. Mm. Och de 15 minuterna som jag var medveten om var 15 minuter kändes i alla fall som en timme. För då vill jag verkligen ut. Mm. Och jag tror att om man sitter längre under sådana här omständigheter så tror jag att tidsuppfattningen kommer börja spela väldigt intressanta trick med. Mm. Den här 15 minuters konceptet handlar ju just om att ge sig 15 minuter där man sitter med David. Nu valde du att sova med David. Hur var dina tankar innan du somnade vid tvåtiden? Jag tror att den första timmen var nog värst. För då grubblar man väldigt mycket. Det tog inte särskilt lång tid innan jag började tänka så här, herregud, vad har jag gett mig in på? Var det här verkligen en sån där jättebright idé? Och en sak som slog mig, för när jag var väldigt liten så fastnade jag i en hiss och tyckte det var fruktansvärt jobbigt. Nu var den här cellen betydligt större än den där hissen som jag satt fast i när jag var liten. Men den här känslan av att sitta fast kom tillbaks och det var lite omskakande. Samtidigt så är det väldigt viktigt att betona att vi vet inte under vilka omständigheter som David sitter. Mm. Vi vet inte om han är skadad, vi vet inte om han är sjuk, vi vet inte om det är varmt, om det är kallt, om han har några kläder, hur ofta han får mat, vi vet i stort sett ingenting. Mm. Så det här är ju lyxversionen. Mm. Och det som var väldigt absurt också var att ungefär 20 meter ifrån cellen så det finns ju då Visby strand och kongresscenter. Där var det en stor baluns till på småtimmarna. Och att höra människor festa, skratta, ha roligt, musik spelas högt, så väldigt nära ett ställe där man sitter inlåst i en mörk cell, var en väldigt absurd kontrast.
Vad kommer du göra för fallet Dawit Isaak efter den här upplevelsen? Det enkla svaret är ju att, att det kommer att bloggas en hel del och det kommer att twittras en hel del. Jag antar att Eritreas ambassad och utrikesdepartement håller ganska så stor koll på vad som rapporteras om det landet. Det är ju viktigt att de vet om att vi vet vad de sysslar med. Sen så är det också viktigt att komma ihåg att Dawit Isaak är ju inte ensam heller. Det sitter ju cirka 30 stycken andra fängslade journalister i Eritrea. Det är ju det landet i Afrika som har flest fängslade journalister. Och jag läste en rapport från Reportrar utan gränser som skrev att 7 journalister har sedan 2001 dött eller begått självmord medan de har suttit fängslade i Eritrea. Och det är ju helt oacceptabelt. Mm. Och som journalist i ditt dagliga arbete, hur kan man lyfta pressfrihetsfrågan? Jag tror att det är väldigt viktigt att påminna läsare, speciellt i en tid när vi har en så stor omställning inom medievärlden, speciellt inom tidningsvärlden, vikten av journalistik och det fria ordet och pressfriheten. Jag tror att så länge vi fortsätter att göra ett bra jobb och så länge vi kanske då och då faktiskt påminner våra läsare om hur det är i andra länder där friheten kanske inte är så stor som vi har här i Sverige, så tror jag att läsare kommer påminnas även och sätta värde på det journalistiska arbete som vi gör här. Mm. Stort tack för att du deltog. Tack själv. Se fram emot fortsatta reflektioner. Tack.